Det heter det här för, eller den här temaveckan då, att förstå sig själv och andra. Och det kan man ju säga är väldigt viktigt, att kunna förstå både sig själv och andra. Förstår man sig själv, som Ulf sa igår, så förstår man andra också. Men att förstå varför vi är som vi är. Och då har jag kallat det här föredraget Vägen till tolerans, att förstå utvecklingstanken. Det var ett föredrag jag hörde med Martinus en gång. Då sa han så här, och jag citerar ur minnet, att om man är intolerant och irriterad och så vidare, så beror det på att man inte har förstått utvecklingstanken. Det tyckte jag var en intressant tanke. För att vi tror väl alla att vi har förstått utvecklingstanken, att vi förstått att det sker en utveckling och så vidare. Men och trots det så är vi ju kanske både intoleranta och irriterade och så vidare, arga på varandra. Så då har vi väl i alla fall inte riktigt förstått den här utvecklingstanken verkligen till botten, verkligen i djupet. Och därför ska jag då tala om utveckling idag. Och se om vi kan komma till den verkliga förståelsen, så att vi kan ta med oss det här hela tiden i vårt dagliga liv. Och se vad det får för konsekvenser om man verkligen förstår den här tanken. Ja, det kan stå där så länge. Martinus talar ju om att vi är under utveckling, som sagt. Och han beskriver vår situation där vi befinner oss som en... Han kallar oss för en sårad flykting mellan två riken. Vi kommer från djurriket och vi är på väg mot det han kallar det riktiga människoriket. Men vi hör inte hemma i något av de här rikena egentligen, utan vi är just den här sårade flyktingen mitt emellan. Men genom att vi lever många liv genom reinkarnation eller återfödelse, så rör vi oss upp för en utvecklingstrappa, alla mot ett gemensamt mål. Och det gemensamma målet är ju då att vi ska bli riktiga människor, vi ska bli invånare i ett riktigt människorike. Och detta betyder att vi kommer att få ett annat medvetande, vi kommer att få tillbaka ett medvetande som vi en gång har haft i en svunnen tid. Innan vi gav oss ut på den här resan som vi har gjort nu genom de fysiska världarna, genom växtriket, djurriket och jordmänniskozonen här, så var vi ju hemmahörande i ett högre rike där vi hade ett fullkomligt medvetande, det Martinus kallar ett kosmiskt medvetande. Och det är det vi är på väg tillbaka till. Men här i genom den fysiska världen ska vi återigen lära oss att skilja då på gott och ont. Det var efter en lång tid i de högre världarna så har den här känslan försvunnit. Vi har levt så länge i ljuset, så nu behöver vi förnya vårt medvetande. Och vi går in i den fysiska världen igen och får återigen lära oss att skilja på gott och ont. Vi får förnyat vårt kosmiska medvetande. Och vi kommer nu så småningom att lämna djurriket bakom oss. Och då kommer vi till den punkt Martinus kallar den stora födelsen, när vi återigen blir riktiga människor i Guds avbild, som han uttrycker det. Och det är alltså det som är målet med själva utvecklingen. Vi ska nå fram till att bli gudamänniskor, att få samma medvetande som livet själv, som Gud själv. Och där, då har vi alltså nått toppen, då upphör utvecklingen, då kommer vi inte längre. Man kan inte få ett högre medvetande än själva gudomen. Då går vi in i det som Martinus kallar Guds primära medvetande. Och om det inte var så att vi kom, att det fanns ett slut på utvecklingen, att vi nådde en topp, ja, då skulle det liksom alltid vara områden som var okända och som vi inte visste något om. Det skulle inte bli ett verkligt paradis, en sann lycka, utan det skulle alltid vara en otillfredsställelse. Men när man har nått till det här målet, så har man nått toppen.
Vi kallar oss ju människor här, men vi är inga riktiga människor och vi är faktiskt heller inga riktiga djur, utan vi är ju alltså de här övergångsväsendena. Men det djuriska i oss, alla de vanor, alla de beteenden som vi har, det är ju det äldsta. Det är ju någonting som har nått ett genistadium. Det finns en gång i en svunnen tid så skulle vi lära oss att bli mera egoistiska och mera vilda och mera djuriska. Och lära oss allt om mörkret och det onda. Men nu har vi ingenting mer att lära oss här. Nu är vi har liksom passerat genistadiet. Det finns ingen som kan lära oss mer här på det området. Utan nu är det nya som vi ska lära oss. Det är det goda, det är ljus och kärlek som vi är på väg emot. Och det är där vi behöver få vägledning. Det är det som är det nya. Det är det vi längtar efter. Och då ska vi ju då öva upp nya vanor och nya talanger. Nya förmågor, nya beteenden. Ett nytt sätt att vara. Och det är ju inte helt lätt när man har alla dessa gamla vanor som är ingrodda efter tusentals inkarnationer i djurriket. Och när man ska lära sig någonting nytt så beskriver Martinus en process hur det går till. Och det första är ju att man måste vilja det. Man måste vilja. Viljan att förändra, viljan att lära sig någonting. Och har man bara viljan och den är tillräckligt stark, ja då övar man ju. Så det är nästa steg om man övar, och den övningen kan vara väldigt lång beroende på vad det är vi ska lära oss. Det att bli människa tar många, många liv. Att bli en virtuos inom konst och musik tar också många liv. Men övar gör man hela tiden så länge man har viljan. Och till slut så blir man ju ett geni. Till slut blir man en virtuos, man blir en geni. Det blir en automatfunktion att inte vara intolerant, inte känna vrede, irritation och så vidare. Utan till sist så blir kärleken till nästan en automatfunktion. Men det tar sin tid och det krävs mycket övning, och vi befinner oss i det här övningsstadiet nu. Men som sagt, intolerans och i alla dess olika former, det är ju tusenåriga vanor. Det har ju en gång varit en livsbetingelse att se till sig själv, att försvara sig. För djuren måste ju försvara sin organism. De utvecklar vapen som är inbyggda i kroppen med klor och med vassa tänder och så vidare. Och när vi sedan utvecklas vidare så skapar vi vapen för att försvara oss mot våra så kallade fiender och så vidare. Och det gör vi ju fortfarande. Men det har ju varit en livsbetingelse att kunna försvara sig. Det, även för vissa individer har det varit en livsbetingelse att döda för att äta, för att kunna leva. Men ingenting av det här är längre nödvändigt. Det är ingen livsbetingelse längre. Vi behöver inte försvara oss längre. Vi behöver inte döda för att äta och så vidare. Utan det är sånt som det är gamla vanor som vi måste försöka, om vi vill komma vidare, göra oss av med. Och det nya, det är ju då tolerans och medmänsklighet och förlåtelse, nästa kärlek. Och det har ju en mycket yngre datum. Det är ju nytt för oss. Det är ju ingenting som vi är vana vid, utan det är någonting som vi ska öva oss. Det är det här vi ska lära oss. Och på samma sätt då som man lär sig att spela ett instrument eller vad det nu är, lär sig ett nytt språk, så måste man öva. Man måste vara medveten. Det går inte av sig själv, utan det krävs en daglig övning. När det gäller begreppet intolerans då, som är motsatsen till tolerans, så definierar Martinus det med så här. Med intolerans förstår man utlösningen av en individs indignation eller hat mot en annan individ, därför att denne uppträder med en annan uppfattning, en annan livssyn eller andra ideal, och därmed ett annat handlingssätt än vederbörande själv. Alltså om man handlar och har andra uppfattningar än vi själva har, så kan man lätt bli intolerant. Så för att återgå till det här med utvecklingstanken då, om man förstår
utvecklingstanken så förstår man att alla individer är under utveckling. Men ingen är på exakt samma steg. Ingen befinner sig på exakt samma steg. Alla är vi olika. Och det är ett ganska stort område som de olika människorna befinner sig på. Men alla är på väg åt samma håll. Alla är just nu på toppen av sin utveckling. Man är precis på toppen. Man har aldrig varit högre tidigare i den här delen av utvecklingen. Så vi alla befinner sig på toppen av sin egen utveckling. Det betyder att ingen kan göra fel, ingen kan göra orätt. Därför att allt man gör, alla handlingar, de är ju baserade på de erfarenheter man har med sig. Och man kan inte handla, som Martinus ofta säger, utifrån erfarenheter som man inte har. Så därför är man alltid på toppen. Alla man möter, de är på toppen av sin utveckling. Och det kan ju vara en viktig sak att tänka på. För att bli 20 år till exempel så måste man först vara 10, 11 och 12. Så man kan inte hoppa framåt, utan alla steg är lika nödvändiga. Och det är ju detta man då ska försöka ha i minnet när man själv upplever att den och den gör fel, eller den han är så dum och han är så och så vidare. Allt det där. Och då tänkte jag visa en bild som visar hur själva utvecklingen äger rum, hur det går till. Och så går det till. Vi ser i mitten symboliserat en levande varelse. Det är jaget i mitten där. Och så ser vi en del bågar som rör sig ut från här och kommer tillbaka. Och det är själva grundprincipen i all utveckling. Nämligen att all energi vi sänder ut, allting vi gör mot omgivningen, vad det än är, obehagligt eller behagligt, allt som lämnar oss återkommer till oss själva. Det kan vara små saker, det kan vara större. Det kan ta längre tid, det kan ta kortare tid. Men vi kan överhuvudtaget inte uppleva något som helst som inte har sitt ursprung i oss själva. Det finns inte en rörelse i världsalltet som inte är en så kallad karmavåg. Allting utgår från levande varelse och kommer tillbaka till levande varelse. Det finns ingenting annat. Och genom detta så lär man sig, man ser vad en viss handling får alltid samma konsekvens. Gör man samma obehagliga handling om och om igen och upplever samma obehagliga konsekvenser, så börjar man så småningom tänka till, vad beror detta på nu? Det mesta går ju automatiskt, man förändras ju automatiskt på grund av de flesta upplevelser som man har genom djurriket och jordmänniskostadiet här, som man, det är ju olika former av lidanden. Kanske inte allting, men det är väldigt mycket lidande upplevelser. Och det är lidandena som förändrar oss, som gör att vi får en större medkänsla och så vidare. Vi förstår hur det är för andra människor som lider. Och vi blir mer och mer humana och vill mindre och mindre förorsaka lidande för andra, när vi själva upplevt det på vår egen kropp. Så är själva principen i universum, själva inlärningsprincipen, den här speglingen, alltså man får tillbaka det man sänder ut. Och det här kan ju vara lite svårt att förstå om man ser det i ett livsperspektiv. Så därför måste man, för att det ska bli begripligt, se det i ett annat perspektiv, nämligen över flera inkarnationer. Om man inte har med den här delen så blir det ju inte begripligt. För inom ett fysiskt liv så kan man ju inte uppleva verkningarna av allting man har sänt ut. Och då ser ju livet också orättvist ut. Därför man ser många individer som gör väldigt mycket obehagligt och de lever fint och gott. Och andra som verkar helt oskyldiga, de får lida. Och så ser det ju ut. Och därför är det absolut nödvändigt
att man har med reinkarnationen i den här. Och det visar Martinus då på den här symbolen. Och de här rektanglarna här som börjar där borta och rör sig häråt, om man ser det så. Det är ju symboler för de fysiska liven. Och det vita emellan, det är uppehållet i de andliga världarna mellan de fysiska liven. Det gula är det förflutna och det gröna är framtiden. Och mellan de två strecken där ser vi symbolen på det levande väsenet och individens jag, som är evigt detsamma. Jaget ändrar sig inte, det är oföränderligt, evigt oföränderligt. Det som ändrar sig, det är ju det skapade. Det icke skapade kan inte ändra sig, utan det är det skapade som ändrar sig. Och i de här rektanglarna så är det ju ganska mörkt i den första där, och ni ser att det blir ljusare och ljusare, det blir färre och färre av de här mörka strecken. Och över ser vi då samma bågar, de här så kallade ödesbågar eller karmabågar som vi såg på den förra symbolen, fast här är de utlagda i tiden då. Man kan se, det här är vårt nuvarande liv. Man kan se en karmabåge som lämnar, som startar och kommer tillbaka inom samma liv. Men man kan se att många av dem kommer från tidigare liv och många kommer först till utlösning längre fram. Så i varje ögonblick så skördar vi det vi tidigare har sått och vi sår det vi senare ska skörda. Och det kan vara längre fram och det kan vara när som helst. Men det här perspektivet är ju nödvändigt för att förstå hur utvecklingen går till. Och det är en skola vi befinner oss i, den här livets skola, där vi ska lära oss och bli riktiga människor i det här fallet. Och är man medveten om att man går i skolan så är det ju lättare att ta till sig undervisningen. Att man är i ett klassrum och vet att det finns en lärare närvarande, och läraren det är ju själva livet som hela tiden ger oss precis det vi behöver. Vi får uppleva exakt det som är det mest ändamålsenliga i varje ögonblick i livet. Allt det som händer, händer just då när det kan vara till mest nytta. Så då gäller det att inse att det är denna undervisning och försöka förstå vad som händer. Och man får gärna vara tacksam och glad för att man blir undervisad och får lära sig någonting också. Och då inställer sig den här frågan då, är vi tacksamma och glada för all den information som vi får? Kommer mänskligheten att kasta sig över det tredje testamentet med all den undervisning eller med all den information som finns? Kommer alla vara lika entusiastiska och glada som vi kanske har varit en gång när de möter det här? Och det tror jag att de kommer att vara. Alla kommer att bli glada och entusiastiska, men inte samtidigt. Och inte ännu, och knappast i min livstid. Men förr eller senare så kommer ju alla människor på jorden att komma i kontakt med samma information. Och Martinus, han förutsåg ju givetvis att det inte skulle, att hans analyser och hans världsbild inte skulle tas emot med öppna armar av alla människor just nu, utan att det istället skulle möta ett icke ringa motstånd från vissa håll, som han säger. Och därför har han också analyserat det här, och jag tänkte ta upp det eftersom temat ju handlar om att förstå andra, att ta upp det här med mottagligheten för de här analyserna, eftersom Martinus har skrivit en hel del om det i första delen av livets bok. Nu ska jag visa några andra symboler. Skaparprincipens impulser kallar han den här. Och lite kort så går det ut på att det kommer impulser in över jorden. Impulser som ligger till grund för ett nytt sätt att tänka och ett nytt sätt att vara. Alltså för nya världsreligioner och så vidare. Och jorden är under inflytande av jordklotet, är ju den dubbelcirkeln där.
symboliserar där. Och den är under inflytande av två stora impulser egentligen. Och det är det han kallar den gamla världsimpulsen här och den nya världsimpulsen. Den gamla världsimpulsen, det var det som låg till grund för skapandet av de gamla världsreligionerna, kristendom och islam och så vidare. Medan den nya världsimpulsen då är ju det som vetenskapen och den andliga vetenskapen. Och om vi har den symbolen i minnet så kan vi titta på nästa symbol. Då ser vi just samma cirkel där, den är orange här. Och så ser vi den där impulsen som låg mitt i, nämligen den gamla världsimpulsen då. Och då är det så här att han har delat in mänskligheten i två grupper. Det är till de här stjärnorna här. Och han kallar det grupp A och grupp B. Grupp A är en grupp som endast kan få sin religiösa näring från den nya världsimpulsen. Och grupp B, det är de som fortfarande inspireras av den gamla världsimpulsen. Sen har han ritat tre figurer i båda grupperna. Och där ser vi färgerna gult och grönt som då symboliserar intelligens respektive känsla. Vi ser en figur längst bort som där det är lika mycket. Det är förhållandevis balans mellan intelligens och känsla. Och vi kan ju säga det att målet med utvecklingen, Martinus talar om de här olika medvetenhetsenergierna som vi har, och målet med utvecklingen är ju att känslan och intelligensen ska vara i balans. Den högt utvecklade känslan och den högt utvecklade intelligensen i balans. När det inträder i medvetandet, då får man också tillgång till intuitionen som är en högre upplevelsesenergi. Så det är det som står på tur för den bortersta individen där. Sen har vi andra individer där intelligensen är i övervikt och en annan, den tredje, där känslan är i övervikt. Nu sa jag baklänges, va? Ja. Och om vi ser på nästa så ser vi tre individer, samma principer här. Känsla och intelligens i balans, men det är inte en lika högt utvecklad känsla och intelligens som i det andra fallet. Och det är... Vad sa du? De måste väl ha intuition? Ja, det är inte på samma sätt. Okej, men det är den möjlighet som finns alltså att det är obalans eller balans. Obalans åt det ena eller det andra hållet. Och det är hur vi då, vilka egenskaper och hur vi är, det beror då bland annat på den här balansen eller icke-balansen, eller kombinationen av de här energierna. Det finns även andra saker, givetvis den sexuella polförvandlingen som har betydelse, och det kommer in på ett senare föredrag i veckan. Men orsaken till att det har skett, att det har blivit en obalans, eller att för några har intelligensen utvecklats längre, för andra har känslan utvecklats längre, det beror ju på allt det man har upplevt tidigare. Om man upplevt mycket lidanden till exempel, så har ju känslan utvecklats mycket. Har man däremot ägnat sig åt mycket teoretiska studier och allt sådant, så kanske intelligensen har utvecklats mer. Så det beror ju på någonting som man har varit igenom tidigare som gör att vilken kombination man har. Men själva huvudsyftet med att han har gjort, han har ju skrivit ett helt kapitel om detta. Jag ska gå in lite närmare om en stund på att se på de här olika individerna, vad det är för människor. Själva anledningen till att han har gjort det här är ju att det ska skapa förutsättningar för tolerans. Vi ska förstå varför människor är olika och att vi inte kan förvänta oss samma entusiasm eller samma mottaglighet för den andliga vetenskapen
som vi kanske själva känner från andra. Och som jag sa förut så säger han ju det, att det kommer att uppstå ett icke ringa motstånd från många håll, från vissa speciella håll. Då ska vi ta och titta på det här igen. Då har jag försökt skriva lite. Och vi talar om de två grupperna här, grupp A och B. Och grupp A har han delat in i tre kategorier, även grupp B i tre kategorier. Och där är det först, den första, det är jämviktskategorin. Den andra är där känslan är övervikt, och där finns det sex avdelningar. Och en kategori där intelligensen är övervikt, och där finns det fem avdelningar. Så där har han gått ganska noggrant in i grupp A på att analysera. Medan i grupp B så går han inte så långt in, utan där visar han bara på tre kategorier, inte på några avdelningar. Och de är ju på väg, så att säga, att långsamt försvinna. Det är en repetition av det jag sa förut. Grupp A kan endast få andlig religiös inspiration från den nya världsimpulsen. Och grupp B, det är människor som inte vuxit ifrån den gamla världsimpulsen och som kan få hela sin religiösa näring där. Som alltså från de gamla världsreligionerna. Om vi då ser på den första kategorin i grupp A. Det är jämviktskategorin, den som var längst bort på symbolen där. Det är människor vars medvetande är präglat av jämvikt mellan intelligens och känsla. Och här uppstår det vi kallar för visdom eller kärlek. Och han kallar det för den stora födelsens förgård. Det är alltså det sista stadiet innan man når fram till den stora födelsen eller det kosmiska medvetandet. Det är de högst utvecklade individerna på jorden. Han kallar det den nya andliga kulturens främsta utövare inom jordmänskligheten. Och här möts ju inget motstånd. Eller här möter den nya världsimpulsen eller de kosmiska analyserna givetvis ingen motstånd, utan tas emot med glädje. Den andra kategorin är människor som präglas av för mycket känsla i förhållande till intelligensen. Det är känsloövervikten där. Och där har han då delat in det i sex underavdelningar. Och det är väldigt korta sammanfattningar som jag har gjort här. Det finns ju, om man läser kapitlet i Livets bok, så står det ju väldigt mycket mer detaljerat. Men han kallar de här för de banbrytare för den nya världsimpulsen. De verkar i det tysta, har ingen krav på position eller social ställning. Några framträder som geniala och nyskapande konstnärer och kan som sådana inte undgå en viss form för offentlighet eller hyllning. Men det är ingenting som de strävar efter. Så har vi den andra avdelningen. Här möter vi fanatism i en viss utsträckning inom olika religiösa samfund. Det är de religiösa samfundens rekryter och lärlingar, säger han, de som går in i och kanske gärna vill själva bli någonting och rent av gör att de här olika samfunden upplöses. Därför att de verkliga ledarna vill inte längre vara kvar där. Här kan man möta det första motståndet mot den nya världsimpulsen, säger han. De här kallar han fanatiska reformatorer. De vill. Det finns också i olika samfund inom den nya världsimpulsen. Olika religiösa samfund. Den fjärde avdelningen. Här har vi individer som är hemmahörande i, som,
som är anhängare av både den gamla och den nya världsimpulsen. Och han kallar dem för, han skriver, religiös hemlängtan. Man känner sig inte riktigt hemma i det nya. Man har perioder när man längtar tillbaka. Kanske man kan känna igen. Några kanske kan du. Men man har inte riktigt fått fotfäste i det nya, utan det växlar lite så. Konstnärer finns här också, av olika slag. Även, ja, han räknar upp många olika. Och som också kan vara inspirerade av idéerna i den nya världsimpulsen och omedvetet ha med det i sin konst, skriver han. Och så har vi den då, den här sjätte avdelningen, som är de människor som behärskas av sexualitet och degeneration. Här skriver han om de som vars hela medvetande uppfylls av sexualitet, som är stamgäster på nattklubbar och bordeller, skriver han, och så vidare. Han målar ut det ganska kraftigt här. Och därmed är den sista avdelningen, och man ska inte nödvändigtvis se det som att det är en ordning här, att den ena skulle vara högre utvecklad än den andra. Det säger han ingenting om, utan de kan ju vara parallella, så att säga. Sen kommer då kategori 3, där intelligensen är i övervikt i förhållande till känslan. Och den första avdelningen, där finns det filosofer och andliga forskare. Det är en ganska utvecklad känsla ändå som krävs för att man ska vara intresserad av andlig forskning, men även intelligens i viss övervikt här. Och sen har vi de vanliga, så kallade vanliga vetenskapsmännen, naturvetenskap, vetenskapsmän och vetenskapskvinnor. De som finns inom den vanliga materiella fysiska vetenskapen. En annan grupp innehåller, kallar han, och ni får komma ihåg att det är ganska kortfattade beskrivningar jag gör här, det står ju som sagt mycket mer i boken. Politiker, de som är intresserade av sociala sammanhang och så vidare. De kan vara delvis inspirerade av de materiella idéerna i den nya världsimpulsen, men saknar den andliga dimensionen, kan vara helt motståndare till detta. Så att det, och det finns ju många olika politiker på olika nivåer där också. Och sen har vi de som trivs bäst i affärsvärlden, som gillar att göra affärer och tjäna pengar och framgångsrika oftast där. Det är deras rätta område att vistas i. Och de som inte riktigt klarar av att hålla sig inom lagens ram och göra affärer på vanligt sätt, de tar lagen i egna händer och blir förbrytare då. De har också mycket intelligens i förhållande till känslan. De har ingen, känslan är inte så utvecklad att de, jag ska säga, det är inget hinder för dem att vara förbrytare, att utföra mord och dråp och så vidare och allt vad som krävs, för att det är ju storförbrytare här och maffia och så vidare. Men det är alldeles för dålig känsloutveckling, men på grund av allt det man gör där som förbrytare, så får man ju en grov karma som gör att utvecklingen går fort framåt och känslan utvecklas snabbt och man kommer vidare i sin utveckling. Och sen var det de som tillhörde grupp B då, de som var inspirerade av den gamla världsimpulsen. Och där är det de som har jämbördig intelligens och känsla, det är de uppriktigt troende anhängarna till de gamla världsreligionerna. De
humana kristna till exempel, som inte är intoleranta mot andra religioner och som lever, som försöker leva som de lär. Och sen har vi de som har för mycket känsla i förhållande till intelligensen, och här har vi då religiösa fanatiker och fundamentalister som vi ju ser så mycket av i världen idag, både inom kristenheten och inom andra religioner, framförallt kanske just nu. Och så har vi de där intelligensen väger över känslan. Och det här, säger han, det är individer som är nya inom civilisationen och som saknar samvete i frågan om överträdelse av civilisationens lagar. Där de inte överträder lagarna så beror det inte på samvete, utan det beror på rädsla för straff och så vidare. Så att det är individer som inte riktigt har funnit sin plats i samhället ännu, utan kan överträda lagarna utan att det betyder någonting. Så har jag en bild till som Martinus då kallar för intolerans. Och vi känner igen det här från den första symbolen jag visade, där vi såg världsimpulserna som utgår över de olika kloten i Vintergatan här. Men här har de tecknats då på ett litet annat sätt. Och så ser vi de här två stjärnfigurerna, de här olika grupperna då som fanns på den tidigare symbolen, grupp A och grupp B, där det utgår två strålar från dem som går samman så och utgör ett slags hinder för den instrålningen av den här nya impulsen. Och det ska då symbolisera den intolerans som finns mellan de här grupperna. Det kan också vara två individer eller två grupper av individer. Men överallt där det finns intolerans så uppstår den här någon form av brand. Här är en världsbrand, här är krig och så vidare. Och det kan ju vara mellan två människor också. Men det är intoleransens analys här. Sen har jag en sista citat som jag tyckte var viktigt i det här sammanhanget, och där skriver han att avsikten med alla de här analyserna då, med symbolen och med genomgången av de här olika grupperna och kategorierna och avdelningarna. Knackade på dörren? Nej. Det var att ge en analys över de särskilda faktorer i jordmänniskans medvetande som är bestämmande för hennes viljeföring eller hennes inställning för eller emot den religiösa sidan av livet, till den gamla eller den nya världsimpulsen, och icke att ge något uttryck för de många andra faktorer som gör sig gällande i de jordmänskliga medvetenhetskomplexen. Sen har jag strykit under själv: en sådan fullständig analys skulle kräva en indelning av individerna i många fler kategorier och avdelningar. Så att det är en grov indelning här. Man skulle kunna göra mycket andra indelningar. Det har han gjort i andra sammanhang utifrån andra kriterier. Och så skriver han till sist kursivt: den här gjorda analysen är avsedd att hjälpa individen att se dårskapen i all slags intolerans. Eftersom denna dårskap absolut måste inses och intoleransen därigenom bekämpas inom varje individ innan denna överhuvudtaget ska kunna tillägna sig den fundamentala upplevelsen av den stora födelsen och därmed en permanent förklarad tillvaro eller upplevelse av livet. Och där var det väl inte mer. Då kan jag stänga av den. Så. Okej. Okay. Så med hjälp av de kosmiska analyserna kan vi få förståelse för våra medmänniskor.
och för oss själva också. Men vi kan förstå, lära oss att förstå de andra. Och vi kan på så sätt också arbeta med att avlägsna alla former av intolerans från vårt medvetande. Vi har väl alla säkert, var och en av oss, något område där vi blir irriterade eller intoleranta eller förbannade eller någonting. Och då kan man ju tänka på, eller någon person som man inte kan tåla, va? Då kan man ju tänka på den här situationen, den här personen och så vidare. Just de områden där man har som svårast, det är ju det bästa övningsfältet att koncentrera sig på och jobba just här. Att medvetet använda den här analysen och tänka, okej, nu, han är visserligen, jag irriterar mig på personen, men så försöka komma ihåg, vederbörande är ju på topp av sin utveckling. Jag kan inte kräva att han eller hon ska vara som jag vill. Var och en måste få lov att vara som de är. Låt folk vara som de är. Försök inte hela tiden, det är ju det vi gör, va? Att se att de ska vara, tycka att de ska vara annorlunda. Låt folk vara som de är. Det är inte vårt problem. Det är inte vi som ska se till att de utvecklas. Visserligen kan vi vara ett försynens redskap för obehaglig karma. Men det är ju ingenting som man ska ta på sig. För då får man ju själv obehaglig karma tillbaka. Det går ju många gånger automatiskt, men man behöver liksom inte medvetet tänka, ja, nu ska jag hjälpa honom eller henne, så ska jag vara otrevlig. Det slår ju tillbaka. Så att det är ett bra övningsområde, och där kan vi alltså använda de här analyserna för att förändra oss själva. En annan sak i det här sammanhanget som man kan tänka på, alla olika negativa tankar, irritation, vrede och så vidare. Det är ju inte bara så att det går ut över någon annan, utan det går också ut över oss själva. Vi kan inte tänka en negativ tanke, vi kan inte uttrycka irritation eller vrede mot någon utan att det först strömmar igenom vår egen organism. Och här kan det ställa till stora problem. Djupast sett så är det ju detta som skapar alla sjukdomar och allt elände i kroppen. Alltså vi felaktiga tankar, felaktigt tänkesätt. Så det är också viktigt att ha med i minnet. Vi påverkar alltså vår egen organism, vårt eget mikrokosmos. Där blir det mörkt och dystert och regnigt istället för soligt och varmt och vackert. Det kan vi själva vara med om. Och när man skrattar så är det gott väder där nere. Det är bättre när man är kärleksfull, tänker kärleksfullt. Så då är det bra både i den yttre fysiska världen och den inre världen. Så slutsatsen här är ju den att det finns aldrig någon anledning att vara intolerant eller arg eller irriterad på någon eller något. Allt är precis så bra som det ska vara. Och här kan man ju lära sig att se saker och ting, som Martinus uttryckte det, med Guds ögon. För Gud är allting mycket gott. För Gud är det precis så som det ska vara. Och kan vi lära oss att se det på samma sätt, så det är ju en fördel. Och vi också kommer ihåg och försöka minnas det här, att vi ju befinner oss i en undervisningssituation, att vi lär oss, det är en vägledning vi får framåt mot ett annat tillstånd av fred och lycka och kärlek. Och en sak som Martinus ofta sa i sina föredrag, det var att vi behöver inte vänta på de andra. Var och en av oss behöver inte vänta på att de andra ska förändra sig för att det ska bli bra. Man behöver inte vänta på de andra, man kan börja själv, med sig själv. Så nu kan vi alla börja och arbeta på vår egen utveckling och förändring idag. Då önskar jag er lycka till. Tack för något. Ja, vi tar väl en